Hej, jag heter Sissla och idag så ska jag äta mig igenom Malmö. Häng med, jag ska besöka 8 olika restauranger och det är bara ett axplock av all den otroliga matkultur som Malmö har att erbjuda. Vi har vårt första stopp här på Ångfärjekajen där Malmö möter Paris. Nu står jag här med Stellan som är grundare och ägare. Nej, men det här är ju då ett gammalt gjuteri. Som det här av namnet att gjuteriet och då är det på franska la fonderie, så det var ganska enkelt när det var gjutet. Det var så att säga. Hela grunden är att man ska kunna sitta länge för ett samtal. Är man i Paris så folk samtalar överallt väldigt mycket. Vi har jobbat jättemycket med ljudet här inne. Så fast att vi spelar musik här inne så kan folk fortfarande sitta och prata, vilket jag tycker är enormt viktigt. Det är det verkligen. Jag tycker att det är en helhetsupplevelse som gäller om jag ska älska en restaurang. Att man kommer in och får en ambiance på en gång och förstår konceptet på en gång. Det är viktigt för mig. Om du skulle säga en sak som man ska missa från menyn? Ja, med steakfritten. Det är kött, det är bea och det är pommes. Fast de ska vara perfekta. Och det får du när du är i Paris. Och det har vi jobbat med. Det var liksom grundstenen här. Liksom.